John Wall tränar Ibisan efter förlusten mot Piteå 5-2. Hockeysiffror i serieepilogen här. Ja, vi fick lära oss en hel del idag. Men jag är väldigt glad för en hel del svar. Men samtidigt så tyckte jag vi spelade med ganska stort mod. Kanske blev en viss form av dumdristighet istället. Konkret, vad tänker du då? Konkret så är alla fem mål former av omställningar baserade på vår dels en uppbyggnad men även rena bollförluster, och då smäller det till liksom hemåt sett. Så att vi gör inte utifrån att vi blir utspelade, utan det är snarare så att det är bollförluster och därefter så är vi inte tillräckligt snabba in i försvarsposition. Piteå hade ju lite mer att spela för där i kampen om en kvalplats och sådär. Hur tyckte du att det märktes i matchen? Jag tycker att sett innehåll och vad vi ville färga matchen med, så tycker jag att vi följer det ganska väl. Jag försöker inte lägga så mycket anspråk, men samtidigt så är det väldigt speciella externa förutsättningar idag. Vi reser upp tidigt såklart, och samtidigt så är det väldigt kallt. Och så är det klart att det är tufft, men det är en erfarenhet rikare, det är bara så. Barrow spelar med dubbla allting, dubbla strumpor, dubbla underställ och allting. Han ville vara säker på att komma helskinnad härifrån, det var väl så. Men hur tycker du att de yttre förutsättningarna påverkar matchen, så spelet och så? Ja, framförallt så är det is i form av små kulor på plan, och det gör att det är också en viss form av risk att komma upp i press. Exempelvis blir man rädd för att det ska bli liksom, man kommer ut för mycket och inte tillräckligt nära. Bollen ter sig lite annorlunda också, så att plus att det här med att ha det konstant runt omkring sig, det är inte riktigt optimalt där. Hur påverkade de här 6 minusgraderna i spelet, tycker du, på planen? Var det svårt eller? Det är svårt faktiskt. Jag frysade sönder mina fötter, för det är svårt. Om man inte har vunnit spela i -6, så här efter att få kallt, så det är svårt alltid komma hit och spela. Om det här så, det här vädret, så det var jobbigt. Det ryms inte liksom dubbla strumpor och sådär? Ja, jag har dubbel alltid, typ, så dubbel underställer, dubbel strumpor och allt. Så. Men det är i alla fall det kallt faktiskt för varandra, så det är jobbigt. Men jag tycker ändå att vi har spelat bra, andra halvet vi har i håll. Om du skulle sammanfatta hela säsongen då, nu när serien är slutspelad? Utvärderingen kommer ju komma såklart, men... Ja, men din spontana känsla nu då? Liksom. Vi har tagit spelsätt och princip jävligt långt. Men samtidigt så måste vi bli bättre på att utföra dem. Vi har slagit till på en ny väg, och som egentligen ska vara Nyköpings BIS väg. För att jag tror att vi har en renommé om man har ett ganska spelande lag. Och i det så ska vi bli lite bättre att spela vertikalt istället för mer horisontellt. Och där så behöver vi också bli lite mer konkreta emellanåt, utan att liksom tappa, men framförallt genombrott och explosiva handlingar runt omkring boxen. Där är våra förbättringsområden, plus även vårt försvarsspel, trots att det är den största förlusten vi har i år med 5 mål insläppta. Så att innan dess så tycker jag att vi har justerat rätt mycket med vårt försvar. Men det blir bättre.